Terrorist, vi kallas för terrorister bara för två idioter som har inget med islam att göra och vi drabbas alla. Jag har aldrig begått ett brott. Tyvärr, vi betraktas alla som terrorister. Det här är en terrorist. Vi backar ut! Men han ska fan inte lära mig! Han gör bara en koran, mannen! Du skyddar honom! Du går nära och skriker. Det är Sveriges största media jag har svårt med om. Jag pratar allmänt, inte bara med. Upprörd! Det kommer blod från mina öron och ögon! Mannen! Jag kommer personligt ta dig själv! Du ska ta mig för att han gör fel! Det är som att de kallar mina ådrar. Lars Ure, som spørger, hvorfor jeg ikke bliver i Danmark. Jamen, det er jo fordi... Jag tar en vers då. Sen då kommer söndagen och då vill våran präst. Hackar du! Men han ska fan inte röra mig! Men kom och ta syn då, han gör! Han gör bara en koran, mannen! Du skyddar honom! Du skyddar han som är bränna bara redan! Du, ni danskar och svenskar, vad är skillnaden? Jag fan inte där! Vila start.